12 that I now declare officially open. Det är sökandet efter hemmen som inte existerar, eller ens tankar om vad man har med sig, vad man tillhör, vad man kommer ifrån. Bygger sitt eget bo och flyttar därifrån. Och då på något sätt så lämnar man ju kvar saker hela tiden. Och det jag jobbar med som koreograf och konstnär, så är det ju just det, eller hela den världen är så mycket resande. Varför då inte gå tillbaka ett steg på något sätt och ta med mig mina saker när jag åker på ett residens och på något sätt jobba utifrån mitt hem, min studio. My name is Karim Benamar. I'm a philosopher, and I've been working with Das Arts, a master of theatre arts in Amsterdam, on developing feedback formats for use in a didactic setting. Open Lab is a week-long program where a group of invited makers, 9 of us, come together and talk about our work in a specific manner. And this runs at the same time as the festival, so we see performances in the evening, and sometimes we use them as input during the Open Lab. So it's 6 days of a morning session and an afternoon session with a specific group of makers. The feedback method we use at Das Arts was created to be used in a setting where peers, so a group of people who are all makers, all artists, use this to learn from each other. And so we use a number of formats to replace the usual format, which is just an open discussion with a large group. It's a very interesting week. It's been, I think, quite intense bringing these people together, some of whom knew the methods already, some of whom were confronted with the methods for the first time, and also the way that they how it worked during the week, because we force people, the methods are quite artificial and quite structured, so we force them to speak in a completely different manner than they are used to. So break the old patterns, learn new patterns, and then forget the new patterns in the sense that play with them, change them if you want, take some responsibility for creating your own version of them, and enjoy them. And I think that certainly happened. I workshopen är det tid för både fysiskt arbete men också reflektion, så att vi hinner. Tar vi det därifrån? Så, inte forcera, lugnt och fint. Det är ju fortbildning. Jag jobbar i projekt med olika koreografer, så jobbar jag med ett kollektiv också. Vi har som en fortgående verksamhet. Men annars är jag med i Dansalliansen, och för oss så är det är fortbildning. Det är, istället för att bara gå och jobba och ska prestera, så får man lära sig saker i lite lugnare tid på något vis. Det ska inte upp på scenen, det ska inte sådär. Så det är jätteviktigt. Det är en ganska liten bransch, dansbranschen, liksom. Men trots det så är det som att folk inte riktigt vet vad varandra håller på med. Liksom. Det finns fortfarande en trolig okunskap kring sådär, vad är det som håller på. Så för mig handlar det också om att förstå liksom vad varje enskild koreograf håller på med. Därför brukar jag försöka göra workshops så att jag liksom på riktigt får praktisera det som andra håller på med och liksom få en kroppslig förståelse för det på något sätt. För mig har ju festivalerna alltid varit, då är det är lite höjdpunkt i Göteborg. Det är då man äntligen känner att yes, nu kommer världen in till Göteborg.
Nu ska ni få se hur det ser ut, om jag ska vara lite hårdrare då. Så att, och jag har ju genom festivalerna kunnat följa många kompanier. Den här gången fick jag ju också möjlighet att visa 2 verk, så det har ju varit fantastiskt. Och få vara lite mer delaktig i det. A 3-piece band, we've been going for 23 years. They saw us play somewhere, I think, and then they thought about inviting us to do a show. And they said, would you like to do Shakespeare? And so I said, oh God, Shakespeare. Okay. We lead the walk, we are like a safety, also like that the people feel safe with us, and yeah, that they can lose themselves, that they have the feeling, okay, there is no danger, there is protection, also according to the reaction of people. And for the theater, it's very important that there is someone looking at. And when we go out to look at things. But there is something that shows, that's underlining our presence, say, this is a group, this is a group. And so it's like taking the theater for a walk. Dels så går man och funderar på om man upplever själv och de andra som är innanför den här plastikbandet. Sen så upptäcker man ju så småningom att man blir väldigt intresserad av de som är utanför. Vad de tycker och tänker. Och barnen är roligast då, för de reagerar ju lite mer spontant. The whole performance is about life. What we are doing here, how we are doing it here. And we are like taking all of our stuff, all of our stories we are telling during the performance. They are from, most of them are from our real lives. Juha is reading diary. We are serving pancakes, coffee. I'm singing a little bit. Maybe I'll play a little bit tuba. And it's like there is nothing happening. We are sitting a long time, watching some videos, that it's not, but of course there is happening loads of things. Det var jättefint faktiskt. Jag tyckte väldigt mycket om det. Vi är liksom kvar fortfarande i tältet, så jag vet inte riktigt om den är färdig liksom, riktigt, upplevelsen. Det var väldigt spännande. Man hade ingen aning om vad som skulle hända och när det skulle hända och så vidare. Och ja, men jag tyckte om det. Det var kul alltså. Jag tyckte det kändes väldigt genuint och att det inte heller förväntades så mycket specifika reaktioner från mig, vilket kändes väldigt befriande på något sätt. Jag tyckte jag kände mig ganska skön. I'm presenting here Rising Swan, my first solo for myself. And it's an approach to deal with the well-known solo from Anna Pavlova, The Dying Swan, from the year 1907. And I thought, oh, how could I approach this solo and bring it to the year 2012 now, and to bring it to myself and to ask myself if this swan could rise again. And I am this swan. What makes me die again? We're staging a very natural forest that is also a central character in the piece, that appears first as a forest, but then I would say as a parallel character to a central person who could be something like a coach. In this case, the way we wrote together was really like an embroidery, where light and sound and movements and objects, and was really very close written together. So it's, in this case, it's really embroidery of all these mediums together.
It's about 7 children growing up and the problems that go along with it. But in fast forward, so you don't have to wait for decades. We start as ourselves, and by changing clothes and putting on makeup, we transform ourselves to older people, like 20, and then 40, and at the end old people, and then we die. So we change by putting on makeup and changing clothes. They told us in the audition, well, what would you say to yourself if you can speak to yourself in the future? And they put us in front of a camera, and then we had to, hello, do you have children? And that sort of questions. And they filmed it, and then they put it in the show, and then we have to react on it. Zit je al in je puberteit? Dat is een stomme vraag. Ik ben puberteit. Yeah, it's great to be in this Next Step project because it's such a connected project and with theatre, so you already have the possibility before you premiere that to play it in different countries, and it's really like a motivation that you know that you can show it in more than one place. And to be here this year and next year is a nice opportunity to get to know the Sweden public and to build up a relation maybe. Although it's 1 year later, but as I like to build up relations to the people I work with, it's also nice to build up relations to audience. Det har varit helt fantastiskt, för dels har vi varit på residens då, på några ställen som är med i Next Step, som Alcantara i Lissabon och Festivalen i Graz. Och det har också gjort att vi har fått spelningar, vilket är det som det är svåra att komma ut. Så att Birgitta fick hit hela det där gänget och tittade på en annan föreställning med mig för 2 år sedan på festivalen, och det har betytt, det har gjort att jag har kommit ut i Europa och fått spela. Och de är också alla de jag har träffat, alltså både Prit från Tallinn och Annemie i Rotterdam och Thomas och Alcantara och alla på Stage House, de är otroligt bra människor, otroligt engagerade och väldigt roligt att prata om scenkonst med dem. Det är så roligt också när man här så har folk sett, man känner till alla här i Sverige så här. Men det är också så roligt, man kommer ut så är det så att de vet ingenting, utan de tittar bara på ens föreställning. Och så får den en helt annan typ av bedömning, och det är så otroligt kul tycker jag. Så att det har varit otroligt betydelsefullt. Hur tycker du att festivalen har varit den här veckan? Jag tycker den har varit jättebra. Och haft en bra blandning av konstuttryck som har kittlat mig. I actually enjoyed the atmosphere here, for instance in this spot, which was always a bit like the heart of the whole affair. Hej, jag heter Chabba. Jag vaktar ordningen här på festivalen. Folk tycker att det är jättemysigt med de här mattorna här. Så att det var något nytt. Och de gillar att sitta här ute och titta på folk som går förbi. Så de tycker att det är fantastiskt. Det var något nytt i år. I mean, music travels all over in films too. It's precisely the same thing. You make something in order for people to experience it, and hopefully it's something new and awakening for them. It's really important to be able to show what you have made, because otherwise it dies, because it's a live performance. Alltså om man har möjlighet att gå på mycket, eller att det just blir det är inte så dyrt att gå och det blir en samling av saker. Det är väldigt roligt sätt att titta tycker jag, att man ser på många saker. För att ofta går man och köper en biljett till en sak och då har man så här, nu vill jag ha en upplevelse. Men när man är på en sån här festival eller filmfestivaler som jag varit på mycket, man tittar på lite annat sätt. Man tittar lite så här på vad är det som görs, hur tänker folk och jag tror att många tenderar att köpa biljetter till saker som man kanske inte annars skulle göra. För att man man får någon slags nyfikenhet av det. Så man vill egentligen vill man ju vara här hela tiden och se allt. Så känner jag hela tiden. Även sånt som jag kanske känner sådär. Men det är liksom roligt att se hela festivalen.
Alltså möjligheten när festivalen kommer blir också som koreograf, då har man möjlighet att visa sig för andra arrangörer och festivalarrangörer, kan vi kalla det så. Så på så sätt blir ju plattformen jätteviktig. För det är svårt för mig som enskild koreograf att åka till Tyskland, Spanien eller vart jag nu ska liksom, åka på festivalen. Här är bredden och här är kompetensen som kommer hit. Och det är otroligt viktigt som verksam koreograf att den kontakten möts. För det räcker inte här. Och jag måste expandera, jag måste ut. Alltså jag måste ut! Och då blir festivalplatsen ett otroligt bra forum för det.